Vår nästa prisutdelare blev en av våra mest folkkära politiker under förra året. Han hade faktiskt 1 miljon anhängare varje söndag. Han är Svinarps starke man. Ta emot kommunalrådet Lars-Göran Bengtsson! Grafton! Grafton, sa jag. Ja, tack för det. Jag heter Lars-Göran Bengtsson och jag är kommunalråd i Svinarps kommun. Ja, innan jag fortsätter, är det någon som vill byta plats med mig? För jag sitter mitt emot Lars-Åke Lagrell. Mitt vin är slut, jag orkar fan inte längre nu. Ja, vi kan, i alla fall, jag kommer från Svinarp. Har vi någon från Svinarp här inne? Där är det härligt. Från Skåne, någon från trakten, någon från Mögalöv. Inte. Har vi någon som är född i Blyröv? Det ligger utan. Nej. Ah, ja, vi kan ses sen i alla fall. Ja, vad trevligt att vara här. Svinarp ligger i norra Skåne kan man säga. Lite som att Stockholm ligger i södra Lappland. Jag känner Robin Paulsson lite grann. Han gick i skola i Svinarp nämligen. Och där var han i särklass den bästa eleven. Nej, så här var det. Han gick i särklass. Så var det. Och det var han bästa eleven. De var bara två. Men han, den andra killen heter Clemens. Han sitter inne nu. Han smugglade papegojor från Indonesien till Hässleholm. Han tryckte ner dem med huvudet före i någon jävla tennisbolltub. Så här upp och ner. Inget att äta, inget att läsa. De flög i 15 timmar. Han är fast, den killen. Men i alla fall, Robin han bad mig, Lars-Göran kan du dela ut pris till bästa manliga idrottare? För att när man tittar på dig så tänker man ett manlig, två idrott. Och, jo. Men Jan Björklund hade tydligen vinterkräksjukan och Thomas Östros är fortfarande bakfull. Så att jag tackar ja till detta. Nu är det så att jag är lite oförberedd, men som politiker så har man alltid något gammalt tal i fickorna så där, som man kan ta till. Så jag skulle bara kolla om jag hade något som passar nu för detta. Här har vi något. Hej och välkomna. Härligt att solen skiner. Har alla fått tuggummi och skyddsmask? Hade jag invigd en soptipp för 2 veckor sedan. Här har vi ett till här, kan se vad detta är. Hallå era jävla galningar, sitt långt bak och håll truten. Ah, det var välkomsttalet, det var 2 sverigedemokrater i kommunfullmäktige som fick. Jag skiter i det. Jag kan berätta lite om Svinarps BK. Vi har fotbollslag som är väldigt poppis. De spelar i division 1. Division 6, förlåt. Vi har 11 spelare, om det inte är halt på vägarna. Vi har ett härlag som heter Galtarna. Vi har damlaget Suggorna. Och sen har vi lite tjocka fjortisar som springer omkring som heter Fläskkotletterna. Det är juniorlaget. Det är ett väldigt trevligt lag detta, Svinarps VK. Och jag tänkte lyfta fram 2 spelare framförallt. Vi har en duktig målgörare. En ung kille som heter Kemal Kurdistan. Han är från Kurdistan. Han har gjort 28 mål denna säsongen. Varav 18 i motståndarnas... Alltså, han är färgblind, han har fel på balanssinnet så att det kan hamna var fan som helst. Men sen tänkte jag, vår målvakt är lite speciell. Han heter Olli Parjanen, det är en kille. Han har bara en arm. Han blev av med sin vänsterarm på färjan mellan Trelleborg och Travemünde. Han märkte det inte förrän dagen efter för han var så berusad. Men de hittade honom på bildäck C med tequilaflaska fortfarande i handen. Han har fått dispens försvarslinjen i Svinarps BK så att han har ingen vänsterarm, men vår vänsterback får lov att ta med höger hand. Så de är uppe på hörnor och inlägg och så. Och det är mycket bra idé. I teorin funkar detta, i praktiken. De har släppt in 78 mål och det var bara nu i lördags. Så att... Det går sådär. Ja, men ni får gärna komma för och titta. Innan jag avslöjar vilka som är på gång här och vinna så tänkte jag bara ge en liten till damerna här inne. Jag har nämligen nyligen blivit singel. Och vill ni festa upp lite kommunpengar så är ni välkomna.
Jag ska inte berätta hur gammal jag är, men det ser man nästan på byxorna. Ju längre ner, desto yngre är man. Så det är ju lite André Pops, Christer Wolfbåge, Bosse Hansson här uppe. Så att, ja. Men jag är inte intresserad av damer som är äldre än Sportspegeln. Här är de nominerade. Björn Ferry, skidskytte. Båda Ferry har träffat tre och fyra. Och så sista då för Björn Ferry! Ja! Och nu är han uppe i tät. Björn Ferry! Som han går, han måste vara kanotform. Anders Gustafsson, kanot. Anders körde sitt första VM 1999 och blev då åtta i finalen. Sedan dess har han jagat drömmen om ett VM-guld. Och i augusti i Polen gick drömmen i uppfyllelse. Marcus Hellner, längdskidor. Här åker Marcus Hellner mot den olympiska guldmedaljen. Detta är inte klokt! Helt otroligt bra gjort. Och vad lätt han tog det! And the Art Memorial Trophy goes to Henrik Sedin. Henrik Sedin, ishockey. Henrik har spelat i Vancouver Canucks i 10 år, men aldrig varit bättre än säsongen 2009-2010. Han vann NHLs poängliga och tilldelades den finaste utmärkelsen inom NHL, Hart Memorial Trophy, till ligans mest värdefulla spelare. Och i kategorin bästa manliga idrottare är vinnaren Marcus Hellner! Marcus Hellner kan skriva in sig i historieböckerna som Sveriges skidkung. Han tog inte bara ett OS-guld utan två, där han avgjorde stafetten på den sista sträckan. Tack så mycket. Tack. Tack så jättemycket. Jag är så otroligt glad för all den framgång jag haft i skidorna. Det är jäkligt kul och det betyder jättemycket för mig. Jag vill passa på att tacka alla personer som står mig nära. Jag brukar kunna vara lite tjurig ibland och det är bra att ha folk som förstår en och som stöttar en hela tiden. Och jag hade nog inte riktigt varit där jag är nu om jag inte vore för er. Tack så jättemycket.